kallad efter Narcissus, som var en väldigt vacker yngling i grekiska mytologin. Och du var så vacker, så du älskade dig själv när du speglade dig i en sjö eller i en liten flod. Och du blev förälskad i dig själv. Och du försökte nå dig och krama om dig, men det gick ju inte. Så då matt föll du ner på gräsängen och torkade bort. Och upp kom en vacker vit lilja, en Narcissus. Och det är efter det som denna vägen är uppkallad, Narcissusvägen. Lycka till! Ja, det var ju jättefint. Ja, det är därför det heter narcissistisk. Ja, just det. De som älskar sig själv. Absolut, för han blir ju så förälskad i sig själv. Ja. Ska jag ta ett kort sånt med klipperiet? Ja, men nu ska Gunnar skruva på. Så, du har klippet nu då. Nu, ja, jag måste skruva. Ja. Now Gunnar is screwing. Jo, jag vet mer om Narcissus. Det är bra, du tränade där hemma innan elen försvann. Använd båda händerna och tryck på. Så ja. Oj. Jag satt den på. Ja, men ska jag inte trycka någonstans? Nej, bara rikta den och titta där. Ja, visst. Jag skulle gärna vilja ha det så att det står. Man ser gatan var den här. Jo visst. Så ja. Ja, men jag måste. Du ska inte trycka. För du filmar den. Ja, men de kan ju inte bara... Nej,